Det finns några olika tillbehör till Control Medi. Control Medi har en midja så att den lätt ska ligga i handen och att man kan hantera sändaren. Men en del användare klarar inte av att hålla den i handen och direkttrycka. Det kan också vara så att man inte direkttrycker utan skannar. Och då är det bra med en sån här miniarm med en magnetisk hållare. Och så justerar man sändaren så att den hamnar i rätt läge för användaren. En del användare kanske har sändaren liggande i knät och man inte vill riskera att den ska hamna i golvet om man inte får tag på den. Då kan man ha en säkerhetsband fastsatt som man sedan sätter fast till exempel i armstödet eller att man har den här runt halsen. Man kan också ha ett bältesklips fastsatt på baksidan och sätta fast det här i en ficka eller kanske i en rollatorkorg.